skivan. Jag brukar hugga rätt ofta när man nu har vi medvind så kan jag stanna lite. Det var inget stort va? Det ser ut som gädda i alla fall på knyckarna då. Och jäsarna brukar aldrig lyckas att dra av. Köldstela så man kan lura sig på en som man tycker kanske är en 4-5 kilos kan vara en 10. Vinden lurar ju alltid en lite och som en... Var det bara den uppe? Nej, ljusan, då ska det vara en liten ljus i så fall, men det måste vara gädda.
jag ska ta upp fisken och du klarar. Det ser ju fin ut. Vad sa du? Eller? Ja, ja. Så det var rätt kroka, men lite mindre än den stora nu. Kändes bra. Thank you.
såg du så röda fina fenor som kom upp där. Oh, jo, det är fin. Visst är det det. Inte så stor som den första, men... Så ut som den hade lite ryggbredd. Det blir lite roligare i motvind, eller så, för det är lite tyngd på det. Jag var själv ute och fick en 13 kilos i ännu mer vind än detta. Jesus vad jag fick kämpa. Jag fick starta motorn och börja ta med den. Det är den lite större, men tycker den så lång ut. Stanna din telefon för säkerhets skull så du får alla bilder om det. Jag har 20 megapixlar i min och så. Jag bara poserar. Jo, där ser jag en stor, redigt stor ut. Riktigt. Och så vid huvudet lite så jag får se bredden på huvudet så. Så ja. Får med den så lång den blir då. Så blir kanonfint. Gott.